from our land, but we trusted in Odin and the swords in our hands. We lost our home and our hearth and shall never return. But upon our journey we saw both the memories and villages burn. The blood of the Vinity runs proud and strong. Our hearts are as true as our beards are long. Our vows are iron, our customs are hard. Kneel to the kings of the long nobles. The Vinity. The ground of Germania did shake at our feet. The Heruli faced us. We gave them defeat. All of us suffered the wounds of arrow and flame, but still we conquered the legions of Rome and left our mark with our name. The blood of the Vinity runs proud and strong. Our hearts are as true as our beards are long. Our vows are iron, our customs are hard. Kneel to the kings of the Longobards. Together as brothers, through decades of war, we have each other, and thus we endure. Forever our deeds shall remain in the scrolls of the scribes. The voyage of Ybor and Io, the kings of the Vinili tribe. The blood of the Vinili runs proud and strong. Our hearts are as true as our beards are long. Our vows are iron, our customs are hard. Kneel to the kings of the Longobards. The blood of the Vinili runs proud and strong. Our hearts are as true as our beards are long. Our vows are iron, our customs are hard. Kneel to the kings, kneel to the kings, kneel to the kings of the Longobards. Så, ska vi ha ljud också kanske? Kan vi göra det här? Sådär. Då ska vi se The Search. Tjena Spyware. Dra fram chatten här medan jag ser den. Gött. The Search, ett litet pusselspel. Peka-klicka-äventyr i den enorma Ichio-bandon. Så vi kan vrida lite på micken så. Hur står det till med Spyware idag då? Vi kör på New Game, får vi se vad som händer. Det blir svart. There's nothing more vast than the blank canvas. It's a place before the birth of an idea pulled out from infinity. Spännande. It is within the canvas that a search takes place. Tjena virus. Står det till med dig då? Glad nu när du har hittat ditt svärd. For direction. Till vad då?
For meaning? Tjena vem inget? Står det till med dig då? For identity? Har vi inte kunnat ha den här på samma skärm? When was the last time you looked into infinity? Ja, det var sista gången man gjorde det. Det var nog länge sedan. Info. Use your cursor to hover over and click on areas to navigate through the world. Okay. Click on the menu button to save, load, adjust the sound, or exit the journey. What is this strange place? I don't remember how I got here. Some parts of this world are without color, and some parts are visible. But the rest of it is like a void. I can almost detect there's more here. I can't see it, but I can feel it. Almost like I don't have the capacity to see. Just yet. Hörde ni vad hon sa? Hur ljudet funkar? Pages will be added as you progress. Okay. What is this strange plane? I don't remember. Down here, some parts of the world without color, some parts are visible, but the rest is like a void. I can almost detect there's more here. Can't see it, but I can feel it. Almost like I don't have the capacity to see just yet. Hur är det själv? Det är bra minnet. Tror jag. Det har varit en skum dag, men den är snart slut. Lite seg har vi just gjort en sidogrej som vi inte kan co-opa, så du får göra den själv nästa gång. Jag hoppas jag klarar av den här. Vad har vi här då? Det måste vara items då. Då har vi inte så många. Här ligger papper. Det måste vara bra. Follow the clues I've left for you. They will lead to the key that will take you out of the wasteland. I speak through words as well as symbols. Through words, you will understand with your mind. Through symbols, you understand with your heart. The invisible. The invisible. Okej. Nej. Backa. Kan vi backa? Vi kan vända oss om den bra. Den här missar vi. Vad är det här? Tändare? Lighter. Jobb. Items you pick up will be added to your inventory. Items can be used on objects in the world to open passages. Some items can be combined to make new items. Lighter. Okej. Cool pistol. Du måste få dö på 2 sådana stora svarta skitknäck där. Så det är väl det som kan bli knepigt i värsta fall. För att försöka smita förbi dem och plocka upp det du behöver innan du dör. Jag får försöka med det här kanske. Concept. Camera. Jag gick inte att kombinera de två, nej. Listen. Ticket with the word listen. Träna lite på Paris så kanske det går, ja. Då lyssnar vi. Vad ska vi lyssna på? Do you want to use clues? Ja, visst. On and off. Okej, det är bra. Kan vi stänga av dem om de är föl I'm på. in a different world now. In this one I can see everything. It feels different. The colors are so vivid. Det finns en boss där som är en option och så kan jag skita i den. Okay. Jag spö upp den när jag har tränat lite. Jaha. Visit France. Vi är i Frankrike kanske. Gate is locked. Find a way through it. Okej. Har vi kvar? Det har vi. Så länge jag inte sett några clues här har vi död. Nej.
Okej, jag får inte kolla brevlådan. Eller blodblad. Okej, gå här uppe. Out to lunch, okej. Det är lunchdags. Will return 10-2, okay. Closed for we will return. Så här clues. There might be something of interest near one of the tall trees. Ja, det var clues. Då ska vi inte trycka på den om vi inte har fastnat. Men det är skönt att ha clues tillgängliga om man skulle behöva det, för det är inte kul att sitta fast i sådana här spel i flera timmar. Tall trees. Vi kollar dörren först. Där, vi får leta upp ett träd då. Ur. Här ska det stå en kamera. Card with a picture of an open cage. Listen to the voice within. Doors will open. Birds symbolize the soul across many belief systems. Carl Jung once said, "What use now is his lofty perch and his wide horizon, when his own dear soul is languishing in prison?" Lately, this is how I've been feeling. Trapped. Så nu har vi bild. Listen to the voice within. Doors will Jag kan open. tända på den. Vi tänder eld på den. Blue Ashes, okej. Hej på riktigt, var lite halvhungrig för jag hostade Meteor Shower. Coolt. Fick ni något nice? Ashes. Blue Ashes. Och det är okej. Stressar överallt och ingenting. Jag börjar bli hungrig. Jag är också hungrig. Men ni får vänta lite så. Hur har din vecka börjat där? Har väl börjat med? Jag har haft bättre måndagar. Här är något. Item at a paint jar filled with liquid. When there are influences that keep you from hearing your true voice, that is the wasteland. There is a reference in these notes to the wasteland. I remember reading a lecture where Joseph Campbell spoke about the wasteland as a theme in mythology. It was a place where people believed in things they did not really believe and did things that were against their true nature. Could this be what the notes refer to? When there are influences... Ja, jag skulle kunna plocka upp den. Kan vi inte. De som behövde träffa stjärnuggorna fick vad de behövde. Gött. Dyker han upp här nu då? Japp. Okej, då har vi lite notes. Vi fick en burk färg. Vad fan ska vi göra med en burk färg? Här har varit en duk. Jag vill inte ha några tips än. Se oss omkring lite grann först. Capture concept, refine concept, create reality. Vi ska måla en tavla alltså. Det är, vad heter det spelet? Layers of fear, fast inte lika läskigt. Funderar på att spela om Layers of fear nu i Spooktober eller vad det heter. Spooktober? Glömmer alltid vilket av dem det är. Båda går säkert bra, men ska vi se. Spooktober, okej? Spooktober funkar fint, men det är inte så seriöst. Då kanske jag ska använda den som inte går in för det 100% då. Så får någon som går in för det använda Spooktober. Måste tickets. Så man brukar klicka på den här med lådan, men den går in. Jag tar ett steg till.
Nu kanske. Oj. Den ska vara 33an. Lyckliga gatan, du finns inte mer. Det måste vara lyckliga gatan här, va? Fel håll. Här är ju någonting. Men vad kan man hitta på här? Kan man sätta färgburken där? Nej. Oj, där var det väl något. Paintbrush. Nu har vi ju färg. Nu har vi blå färg. The process of making paint in this world seems to symbolize how ideas become reality. Ideas, or concepts, are captured through the camera, like how the mind captures ideas, and then is represented as a symbol on the picture card. Then the lighter is used to refine the idea, similar to how an idea must be transformed from its purely conceptual state into something that exists in the real world. Konstnärligt spel här. Paintbrush with blue paint. Ja, ska hitta någonstans att måla på den. Här har vi något. 1, 2, 3. Tutta. Sitter den här pappersbiten då kanske. When there is a reference, it was a... Så den är inte där. Kan inte måla på den. Nej. Här borta. Vi kollar nästa hus. Kolla här längst bort. Kan vi göra något här? Här är en tunnel. Där har vi något. Avslappnat spel, ja. Canvas wrapped with blue string. Nej. Måste hitta någonstans att sätta upp duken då kanske. Jag behövde något lugnare spel ikväll, kände jag här. Jag orkar inte med något så här stort och djupt och tungt. Vi får fundera vart vi ska måla någonstans. Här, kan jag sätta upp den här. Här. Det här tar väl om det här röda. Vi ska måla oss genom grinden. Men du, Twitch, sådär, tack. Coolt. Och sen skulle vi elda. Vi ska ta kort på det. Nej. Tända eld på det. Nej. Vi går After igenom. painting on that canvas, the painting became real. It became part of the world I could step into. Painting in that passageway reminds me of an essay I once read about creating a new reality. At any moment, we can choose to be passive receivers of reality, or choose to create a reality of our own. Passive receivers, det låter som mig ikväll. Station. Måste vi in där med då kanske? Mer lappar. When was the last time you remained silent and still enough to hear the voice within? It will guide you to the key. The voice I within. keep finding these notes that refer to the voice within. If I were to draw from my studies reading Carl Jung, I would say this voice within refers to the soul, the heart, or the unconscious. Jung argued that the unconscious had a profound influence on the lives of individuals.
Those who ignored their unconscious ran into frustrations and suffering. Måste ju än en gång erkänna min dumhet här, men den här Jung, han finns på riktigt eller fanns. Ticket with the word rebirth. Han verkar ha varit någon filosof, kanske. Här ska vi rebirtha. Jag vill ju titta på där. Okej. Jag behöver också spela något sånt här. Flera fysiska stresssymptom utöver att sömnen suger. Okej. Det är bra. Man vill bli klar med det jag gör. Vad håller du på med då? Är det fortfarande Animal Crossing, No Man's Sky och... Ja, det sista kommer jag inte ihåg. Jag vill stoppa i biljetten då. Det skulle tydligen vara ett ganska kort spel också. Så det inte blir förvånad om det tar slut rätt snabbt. Å andra sidan vet jag inte hur kort och hur de tänkte när jag förstår inte riktigt hur de tänkte när de sätter tid på sådana här spel. Penseln ligger på ett steg, färgen vet vi inte, och duken på bordet. Okay. Det är duken. Listen. Listen to the beat of your own drum. Every artist has their own cadence. Follow it. Every artist has their own cadence. Pretty much all of my creative efforts have been dictated by someone else. To have my own cadence, where would I even start? I've become so used to working with other people's ideas that I have a hard time coming up with my own. Like I just can't see them. To see with new eyes, that's such a tricky thing. Listen to the Nej. Listen, du behöver en biljett som du lyssnar på. Det är ju där vi var innan. Det är bara en väg tillbaka då kanske. Under construction. Paintbrush red. Håller på med en massa krångel i Animal Crossing. Jag måste hålla koll på listor, bocka av. Och det är bara kaos. Det låter inte bra. Får bli färdig snart där. Canvas wrap with red string. Sometimes detours are necessary to move forward. Lately, my life feels like it's been going down the wrong path. It's difficult finding satisfaction with the art I'm making, and the workload is quite grueling too. It feels like I'm stuck on a treadmill that keeps going faster and faster, and it becomes harder to keep up. What if all this busyness is just a trap, distracting me from pursuing something better? Det är typ Blam som gör rösten i alla fall. Okej. Hjärta. Kan man ta kort här kanske? Färgburken visste vi inte vad den var. Under construction, nej? Empty. Tom. Deliver. Deliver us from evil. Där var den listan. Var ska vi sätta upp duket då?
kan nog stoppa i biljetten här. Hämtigt. Vi kanske måste ta en genväg som de sa. Detour to go forward. Här har vi tagit van. Var är vi nu då? L3 upp. Här var något. Paint jar with liquid. Okej. Då kan vi göra grön färg då. Fot. Hade vi haft färger vi kanske kunnat måla den röd. Kofötter brukar väl vara röda, va? Så här ska vi sätta upp the fallen trees blocking the doorway. Items. Canvas doesn't fit the frame. See if there's another one around here. Överbefälhavare Sherlock ordrar mig ut på promenad. Lycka till, hoppas det inte regnar. Här har det varit lite så här skumt väder idag. Och med skumt så menar jag bra, för det har varit mulet regn och svalt och skönt. Så L2 alltså. En sån symbol. Det betyder nog att det har varit helt okej väder idag. Gött. Gött. Det behövs ibland med. Där är en pensel. Paintbrush. Specificera lite grön dock. Each world yields to the power of its own color. Each world yields to the power of its own color. Det är nog för djupt för mig. Jag förstår inte vad det ska betyda. Gordon Freeman hälsar att hans kofot är orange. Inte när jag spelade, då var den osynlig. That note indicates what I've started to notice. Each world seems to have its own color theme in the items I pick up, and each world uses a different color of paint. Det måste vara grön då. Blue was the primary color for the alley cafe, red for that ornate house, and green for this foggy cliffside. Okay. Vad har vi nu då? Vi saknar grön duk och grön pulver. Är det något speciellt här kanske? Förutom mörkt. Nej, vi går upp och kollar igen. Filsknugen main. Här var ju någon tavla med. Vi har inte hittat den, va? Grön. Kan vi kolla förresten? Nej, det är inte så grön som ligger i en tunna med en hink på. Ja, det är en tunna med en hink på. Nej, tack. Kanske måste ha kofoten först. Vi gick inte ta kort på den, va? Nej. Jag är rätt säker på att den ska målas röd. Det är min gissning. Hittar vi orange så kan vi måla den orange, vet du. Okej, hur kommer jag hit? Hur kommer jag härifrån? Kanske inte gör. Grön. Vi saknar grön duk. Ja, just det, den var i tunna. Ja. Finns det mer än en tunna? Sluta. Den passar inte där, nej. Fruktskålarna gick inte att titta på.
Ser vi något här? Då får vi ta en hint, tror jag. Här tar kartorna. Här ska vi ta kort tydligen. Vänta lite. Där var ju en kamera. Card with picture of an empty cup. Empty your cup. Clear your mind from noise and distractions, and your path will be revealed. Det är ju lättare sagt än gjort. Nu tänder vi eld på. Vad är min tändare där? Green ashes. Slänger vi ner dem där i. Gröna burken. Då har vi grön färg. Några kofoten grön då kanske. Det är den där idén jag har just nu. Green paint. Nej men det. Jag gillar inte att man missar ibland när man har lite bråttom. Gick och måla den grön. Det ska vara grön kofot. What is this madness? Crowbar. Nej. Din är blå. De vi har på jobbet är röda. Den jag har här hemma är röd. Okej. Var är den här? Den går inte att sätta där, nej. Pling. Jag vill inte kolla tipset ännu. Jag måste göra något mer. Det ser ut som att den är där. Som tunna med en sån hink på. Har vi den här? Ska vi använda kofoten här nere då kanske? Inte riktigt till vad i så fall. Här. Plocka bort brädor. Nice. Där var den. Gött. Nu ska vi uppsätta den i dudkollaren. Hade jag sett den dörren innan eller? Grön. Vad ska jag ha? Grön pensel. Och nu kan vi gå ut. Det är ju fantastiskt. Nu är vi utomhus, förstår ni? Här har vi något röd. Röd. Det behövde vi. Nu behöver vi den röda bilden behöver vi så vi kan göra pulveret. Här är mer text. Chop down and clear away every tree which does not bear good fruit. Look past distractions and what is not essential, and your path will be revealed. Okay. Every tree which does not bear good fruit, look past distractions and what is not essential, and your path shall be The revealed. messages I'm getting from this world seem to be about clearing away obstacles in order to move forward and find a new path. I remember a story about a wise man who was pouring tea for an impatient man who had come to visit him because he wanted to know the meaning of life. The wise man kept pouring the tea, while the impatient man kept talking and asking questions, and the tea began to overflow in his cup. The impatient man protested, saying, "Stop, can't you see it's full?" And the wise man said, "Just so, like this cup, you are full of your own opinions and speculations. How can I teach you unless you first empty your cup?" I've always liked this story. To empty yourself so that you may be filled with something new. Okay.
Ah, här har vi en röd bild. Nej. Card with picture of a floor path. Go where there is no path. For where there is a path, there is someone else's footsteps. Create your own path. Okej, så jag känner mig på jobbet imorgon. Jag tror det har gått folk överallt på jobbet. Rebirth. Har vi en sån? Jag har en empty här. Där. Ticket with the word of rebirth. Så rebirth är det här området här. Så tavelduk. Vi kan göra ordning färgen först kanske. Paint jar. Paint brush. Ja, jag behöver bara hitta. Jag får inte ha sett vart han ska sitta redan. Där borta var det. Nej. Här har vi inte varit. Där. The floor has collapsed. Find a way to get across. Inga problem. Vi sätter upp duken. Sen målar vi. Loading. Jag måste ha tomma tavelramar. Snygga fönster. Där har vi någonting vi ska ta kort på. A card with picture of the painting Triumph of Death. Okay. Så gammalt har vi. Om den också finns på riktigt. Vi googlar. Painting Triumph of Death. Bildsök. Aha, den finns. The Triumph of Death is an oil panel painting by Peter Bruegel the Elder, painted circa 1562. It has been in the Museo del Prado in Madrid since 1826. Ser man? Dying to old ways of thinking and being creates a path for new life out of the wasteland. Dying to old ways of thinking and being creates a path for new life out of the wasteland. The picture card speaks of dying to old ways to find new life. I'm reminded of something Joseph Campbell once said. Only birth can conquer death. Birth not of the old thing again, but of something new. Within the soul there must be recurrence of birth if we are to experience a rich life. I can't say that I've ever gone through a change so dramatic, but it feels like I'm getting close to something like this. Otherwise, why am I being shown all of this? Mer red ashes alltså. Mer tomma tavelramar. Okej. I Layers of Fear hade de i alla fall bilder i tavelramarna, så jag antar att det måste
betyda något att de är tomma? Här har vi någonting. Här ska vi sätta en tavelduk så får vi biljetter. Vi har ingen tavelduk. Fortsätter la in här då. Har vi varit här? Det tror jag inte. Gammal kråka. Golvur kallades de. Trappa upp alltså. Här kan vi ta en bild till. Ja, fel håll. Vänd. Och här är tavlorna. Papegojor i träd. Paradise. Picture paradise. Where does your greatest passion meet the world's greatest need? This is your vocation and paradise. De har gjort den nu. Painting paradise. Kul att googla tavlor. Någonstans ingen som såg ut som den riktigt. Vocation as paradise. I once read that the word vocation is rooted in the Latin word for voice. Then perhaps our vocation is not something we simply pursue, but is more of a calling that is heard. It is in listening, not pure willfulness, that our true path is discovered. But how to discern between that voice within and the voices of the wasteland that lead down a false path? Ingen aning. Får vi ha den här grönt? Ja, vi går upp i trappan här då. Spännande. Vad är det för apparat där då? Där behöver vi den här biljetten som sitter fast i tavlan. Spegeln kan vi ta kort på. Då gör vi väl det. Card with a picture of a mirror. Den blir blå i sig. What you Kanten är seek blå. is closer than you think. What you seek is closer than you think. Mirrors symbolize a gateway to truth through inner contemplation and reflection, which allow us to see truths within ourselves. I saw a mirror in a museum once with the inscription, "Be clean and bright, and reflect what is in your heart." I think this points to knowing who you are, so that you can be who you are. Jag tror inte bara spegel är det magiska griset. Poof. Blue ashes. Vi behöver lite taveldukar också, förstår ni. Här är något. Mend the split between yourself and the true artist. Mend the split between yourself and the These true notes artist. keep mentioning something called the true artist. I wonder if this is similar to something Jung called the self, which is the unconscious part of ourselves where our true nature lies. In different times it went by other names. The Greeks called it the daemon, and the Romans called it the genius within each individual. Jung considered that everyone has a sense of wholeness from birth, but loses it early in life. The goal is to consciously rediscover the self. Otherwise, we eventually reach an impasse in one way or another. That must be what this is. Okay. Needle and thread on a spool. Fick vi en liten livsläxa och en trådrulle.
Ska en trådrulle till där? Nål och tråd. Pling! Nej. Det går inte att gå bakåt. Man måste vända sig om först. Det ställer till det lite grann ibland. Jag tycker om man kan gå bakåt i sådana här spel. Jag tar ett kort på den. Kan man ta kort på den en gång till? Nej. Lappen som sitter kvar bara. Så har vi varit åt det här hållet. Japp. Här har vi inte varit. The more you listen, the easier it becomes to hear the voice within. But first, find the key. The notes keep mentioning the key. Keys symbolize power, knowledge, and opportunities. New doors can be opened to opportunities that were once locked and reserved to whoever possessed the key. Janus, the Roman god of gates and wisdom, is sometimes portrayed carrying a key. He was the god of beginnings and ends who could grant new opportunities. Okay. Up and down. Hiss här. Hour of service. Där är duken. Canvas wrapped with red string. Och vi har allt vi behöver. Kan vi kolla vad som finns här borta? Sen kan vi gå tillbaka till den här tavlan och måla på den. Nu är vi här igen. Det var alltså bara en väg runt där. Så vi ser. Tavlan var här. Så vi ser duk. Och nu är den duken. Yes. En cell. Ticket with a symbol. Nu går vi upp för trappan för den var här borta. Maskinen och trappan. Upp. Nej. Han måste trycka där. Loading. Now I'm in another world similar to the first, where there is this feeling of a void. But I'm getting the same sense that there may be more to this world that I cannot see just yet. Rebirth. Här var det tomt, här var det en trappa, här var det en skylt. Okej, trappan it is. En lång trappa. Nu är vi här. Eller en sån pedestal igen. Let the art guide you where it wants to go. Listen. Yo, listen. When working with other people's ideas, you don't need to let anything guide you. The plan is mapped out already. To let the art guide you where it wants to go sounds like intuition. I once read that intuition is letting the painting paint itself. That requires a lot of trust in something you can't quite predict or see. Okej. Det var slutmoralklämmen blir i detta. Står det bara här? It's not in the arriving at a definite end or some fixed and finite point, but it's in the never-ending search that we discover who we are to be. The true artist is always in a state of becoming.
The true artist is always in a state of becoming. This is a profound statement. It sounds like the constant need to reinvent oneself. It reminds me of a proverb I once heard. Running water never grows stale. Always in becoming. Det kan man också tolka som vad som helst ju. Always becoming older. Så alla är ju en true artist i så fall. Nästa våning. Vad står det på den här? When tasting the fruit of our true essence, the direction of our lives are forever altered, and our souls cannot find peace and fulfillment until we realize our true purpose. Är det bara jag som har svårt för så här djupa grejer när man inte är på humör för det? Tasting the fruit of our true essence, the direction of our lives are forever altered, and our souls cannot find peace and fulfillment until we realize our true purpose. What is my true To taste purpose? the fruit of our true essence sounds like seeing with new eyes. I've never experienced this, but I've heard it's like waking up to a new reality where everything looks and feels different. Jung called this the process of individuation, where the conscious and the unconscious are united in a person, and one is able to live out their true nature. The person becomes whole. Jag är hel. Usch, här var det grejer. Nyckel. Tror det ja. Det var text, de bara luras. Jag har blivit lurad. Love and courage are at the root of a true creative act. It is not destructive and is not influenced by any outside pressures, reward, or need to survive. But to create from the love that lies inside is where freedom and truth are found. Your key lies within. Djupt. Sällan på humör för sånt. Love and Ja, heller. courage are at the root of a true creative act. In other words, if we create art simply because we love the act of creating, we are being true to ourselves. We are free from expectations of what comes after, and not dictated by any authority, personal obligations, or survival. And then we know we are on the right path. This idea can apply to everything we do, not just art. Okay. Paintbrush white. Så var det något här borta. Paint jar. Okej. Love and Nej. Jag tror det gick att plocka this upp. Det gjorde det inte. Står det? Jag råkade klicka en gång för mycket. Jag antar att du behöver vit färg då. Nej, nolotron kanske. Hulala. Syns ju inte ens att vi har sytt. Nej. Men då frågar jag, finns det något... Ska jag ta kort på här eller ska vi bara chansa på en färg eller vad? Blått. Jag vet inte om det var rätt. Jag vet inte om man kan. Blue and green. Känner jag alltid också kanske blir vitt. Det blev vitt. Nice. Så gör vi så. Har vi pensel. Varför ska vi måla vitt på en vit tavla? Det här blev ju inte vitt.
typ djupt och poetiskt, bara tråkigt. Djupt som typ Bioshocks galna tids- och rumresande med twist, turns och mörka ämnen är ju nice. När man får connect the dots lite grann, ja. Ja, det här har ju inte varit något favoritspel hittills, men det är ändå intressant så här, att se vad som kommer härnäst. Everyone must stand at the crossroads and decide if they will allow their eyes to be opened to the truth of who they are to become, or be molded into a facade of a self created by the wasteland. Okej. Inget snack om den alltså. Vad har vi här då? Ticket? Frågetecken? Okej, har du något mer här? Stege? Jaha, kan man klättra upp i stegen? Frukt. Will you eat the fruit? Japp. Vad är det Bibeln här nu då? Huh? You are Jartien? Listen. Can you hear it? Where before you used to be jagged, now you are elegant and in rhythm with yourself. Okej. Borde ta tag i PS4-spelandet lite nu när jag bekräftat att det inte är fel på konsolen. Innan den får något fel på riktigt. Ja, nu har vi free mouse look helt plötsligt. Nu går vi över. Ja. Nu får vi styra så här istället. Nu det kommer sig. Går det här ihop, säger han. Har det twist? The true artist lies within you. Go paint your masterpiece. Se upp för stegen. Kanske kan man... Hela det här rummet är ju taveltryck. Slut? Slut? Fick inte ens måla en tavla. The bewilderments of the eyes are of two kinds and arise from two causes, either from coming out of the light or from going into the light. Plato. Har du spelat The Unfinished Swan? Inte vad jag tror. Voice acting by Sissy Jones. Jag känner till. Who looks outside dreams? Who looks inside awakes? Carl Jung. Jag ska googla Carl Jung när jag ändå på. Music. Alan Dake. The Threshold. Who? Swiss psychiatrist. Art does not reproduce the visible, rather it makes invisible. Carl Gustav Jung. Född 1875. German translation. Död 61. Schweizisk psykiatriker. Upphovsman till analytisk psykologi. Stort inflytande inom inte bara i psykologi utan även religionshistoria, litteratur och filosofi. Tjenare Guelmin, det hette The Search. Litet äventyrsspel som var med i den här Itch.io's stora bundle man kunde köpa för Racial Justice, tror jag man kallar det. Kort, konstigt, skumt, lite tråkigt. Men det hade den här spänningen som gjorde att man ändå ville fortsätta lite till. Alltså, helt plötsligt tog det slut. Det var över på under en timme. Det tog ungefär 45-50 minuter att gå igenom.
mycket med New Games så kommer de att börja om igen, va? Det verkar så, ja. Ja, precis. Japp, det börjar bara om. What is this strange? Ja, det är samma strange play som förra gången. Ja. Jag har spelat sämre spelande här. Say load new settings. Clues. On or off. Yeah. Tack för GG-minglet och Spyware. Hur har Guelmin det idag då förresten? Det har jag glömt fråga. Ska man hitta på nu då? Det gick ju fort. Jag trodde det skulle ta 2 timmar i alla fall. Det tog 1 timme. Läsa på mer Carl Gustav Jung kanske. Nej. Giftermål. Vi kan se hur många gånger han har gift sig. 1 gång. Han gifta livet ut och fick 5 barn. Coolt. Relation till Freud. Han har mycket på Wikipedia, den killen. Nej, men då kanske jag ska gå och lägga mig tidigt ikväll. Det hade ju kanske varit bra. Jag tror jag gör det, så drar vi igång nästa spel imorgon. Får vi se vad det blir. Det känns lite trist att bara streama 1 timme, men jag vet inte. Det känns dumt att dra igång ett spel till nu. Spännande. Tack för ikväll. Tack detsamma Mingert. Vi ser om vi har vi någon som är live, så kan vi raida eller vad innan vi. Just det, Hemps håller ju på fortfarande. Han är inte klar i och för sig. Han kör det här underbara Rayman Legends. Ja, ett bra Rayman-spel om man. Du körde 1 timme 20 gånger i julkalendern, det stämmer. Jag bara lite ovant och. Tjena Fletcher, du kommer in precis på slutet. Det går bra. Vi varvar spelet. Det blev en ganska kort stream idag. Det känns inte lönt att dra igång något nytt. Tack så mycket Fletcher, tack så mycket. Jag skickar över er till Hemps och så ses vi imorgon igen om livet tillåter. Om man inte är för trött och så vidare. Så där ja. Det var kul att köra igenom ett litet spel också. Jag kan inte hålla på med långa spel hela tiden. Då tackar jag för mig och så får ni ha det så gött.